Ja, fortsätta med arv och vi, eller rätt sagt med klasser, men då, idag ska vi prata om arv och det här har jag precis lagt ut på GitHub eller gjort en publik i alla fall, för det är den andra examinationsuppgiften. Fattar ni det som ni ser framför er här, klasshierarkin här? Vad det innebär allting? För annars så kan vi skrota de två närmaste föreläsningarna, höll på att säga, om ni nu förstår allt det här, för det är de två närmaste föreläsningarna kommer handla om egentligen. Det är hur tolkar vi det här och hur kan vi ta och skriva programkod runt omkring. Jag vet inte hur pass uppmärksamma ni ser kanske att det runt omkring vissa klasser är sträckade linjer. Va? Sen så är det någon konstig pil här emellan som där det inte är en fylld pilspets och sådana här grejer. Alltså vad betyder de här sakerna? Och det vi ska titta på idag det är väl kanske om vi tittar på Shape 3D och cylinder där liksom, så är det ju ett arv däremellan. Va? Det är så man ritar det där. Men det är alltså det här som ni ska göra då om vad det nu blir då. Eller examineras på en 4 veckor eller? Ja, det blir väl va? Och sen så finns det ju såklart närmare beskrivet då. Närmare beskrivet hur de här olika klasserna ska implementeras och sådana här grejer va? Men där får ni väl titta på, men målet är i alla fall hur som helst att ni ska förstå vad det innebär med att en klass är abstrakt. Ni ska fatta liksom vad det innebär att vissa medlemmar kanske är protected, andra är private och ja, det finns ytterligare sådana som är public och vi har virtuella metoder som man kan överskugga och ja, vad betyder allt det här egentligen? Va? Det är det som vi ska prata och resonera om här de två närmaste föreläsningarna. Och hur ska vi då närma oss det här då? Jo, vi börjar med ett tomt vitt ark. Det som jag har tänkt här nu då, det är att vi ska ta och diskutera här lite lugnt och försiktigt egentligen. Och jag ska göra utifrån ett exempel där jag ska först och främst skapa en klass här nu. En som jag kommer att kalla employee, alltså en anställd. Så den här anställde personen här nu då, det som jag vill hålla ordning på här nu då, det är väl den anställdes namn, lön, anställningsdatum. Det finns också klart väldigt många fler saker här som man vill hålla ordning på, men om vi skulle göra det här på riktigt, men nu gör vi det inte på riktigt och nu här gör vi det här bara för att vi ska kunna få lite förståelse för vad ett arv är för någonting. Och då måste vi börja med någon typ av klass här. Så employee får det väl bli va? Och den här har väl ett name. Den har väl en lön. Och sen så har den väl ett anställningsdatum eller high date. Vad är det för någonting som anställda tycker är roligt? Jo, där man får högre lön. Så där har vi ju liksom några attribut här va. Okej, då ska vi lägga dit en operation och vad är det för någonting vi kan väl göra? Okej, vi kan väl öka lönen då eller förändra lönen. Men vi kan öka på lön, öka lönen då. Raise salary. Och det är väl tanken då att det där ska ta och avspegla egentligen en väldigt enkel modell över en anställd. Okej, då har vi namnet på klassen här uppe, sen har vi de olika attributen och sen har vi i det här fallet den enda operationen. Såklart så finns det ju andra typer av metoder som man alltid bör lägga in i en klass som man skapar, som toString till exempel. Men det finns andra metoder också som är vanligt att man överskuggar. Vi ska titta lite närmare på var de kommer ifrån och varför det kan vara bra att överskugga dem också. På engelskan heter det där override. Men
tanken är väl att det är det här som jag vill hålla ordning på, va? Så vi ska skapa en klass med ett employee. När jag väl skapar ett objekt av den här klassen så är det väl väsentligt också då att det finns vettiga värden, data för ett objekt. Så det är ingen mening med att tillåta egentligen att jag skapar ett employee-objekt om jag inte skickar med ett namn, om jag inte skickar med en lön, om jag inte skickar med en anställningsdatum. För jag menar, vad är det för någon mening med att skapa ett sådant objekt då? Så av det skälet då så är det väl vettigt att om man nu tittar på de här attributen som name och salary, så ska de ju verkligen ha ett värde. De ska inte bara ha värdet 0 eller 0. 0 det får ju alla medlemmar eller alla attribut här som är av en referenstyp. Och name ska ju vara av typen string, och string är en referenstyp i C#. Därför om vi nu bara instanserar ett objekt rakt upp och ner, så kommer name få värdet 0. Salary kommer få värdet 0. High date, det är när jag har typen date time som den heter här i C#, och den kommer ju få det lägsta värdet som den kan ha, och det är den 1 januari år 1. Date time här går ifrån den 1 januari år 1 0000 till och med 9999 den sista december. Allt har giltiga datum. I många andra språk, om man tittar på datumhanteringen, så sträcker sig bara till 2032 till exempel. Men. Vi ska ta och implementera den här klassen då enligt konstens alla regler i alla fall. Och så ska vi utöka det här, lägga till. Jag menar, om man ska prata arv här, vad handlar det om egentligen? Jo, det är att man utökar funktionalitet gentemot något som redan finns, va? Så istället liksom för att duplicera all kod, så vill vi återanvända så mycket som möjligt. Och då pratar vi om arv här. I många andra språk så skriver man då extends. Det gör man inte i C#, utan det hanterar man på lite annat sätt. Eller man skriver bara ett kolon faktiskt. Men det där kommer vi till. Men vi ska titta på att lägga till, vi ska utöka, vi ska ha lite fler, en typ till av funktion i det här lilla exemplet, nämligen chefen också. Då ska vi se hur det där kan passa in egentligen. Men innan vi kommer ramla in på chefen här, nu vad är det för någonting som chefen ska kunna och inte kunna göra, så ska jag se till att implementera klassen employee efter konstens alla regler, va? Så då får jag väl börja med att lägga dit en ny klass här till det här lilla projektet som jag har förberett. Motorn heter employee. Nu kan jag välja här. Jag ska ju lägga till ett namn, va? Jag ska lägga till en lön, och jag ska lägga till ett anställningsdatum. Hur ska jag hantera de här tre sakerna då? Jag har två alternativ här nämligen. Antingen så väljer jag att lägga in de här som fält och sen kapsla in dem. Eller så finns det någonting som heter autoimplementerade egenskaper. Jag kommer använda mig av båda sakerna här. Så det första jag ska ta och göra här nu, det är att skapa ett fält som heter underscore name. Jag inleder alla fält med underscore bara för att kunna se att det verkligen är ett fält här då. Så det första jag ska göra, sen ska vi kapsla in det där och säkerställa att det inte är null eller en tomsträng som vi kommer att sätta som namnet, va? Så jag kan väl göra som man inte ska göra här då, inledningsvis då, public string underscore name. Alltså nackdelen med att göra på det här viset då, det är ju att jag kan ge name precis vilket värde som helst som typen string tillåter. Det vill säga en tomsträng eller värdet 0. Men ska vi verkligen tillåta oss det i det här exemplet? Nej, det ska vi inte göra. Så av det skäl så måste jag kapsla in det här. Så att jag kan ha kontroll på vad name kommer att verkligen få för något värde. Så av den anledningen så ser jag till att göra den här privat. Och sen så ska vi ta och göra en publik egenskap som kapslar in det här fältet.
Så public string också som egenskap, eller fältet som vi kapslar in heter underscore name, så bort med underscore och så stort n. Det är det som man brukar i 11 fall av 10 namnge det här. Och då har vi alltid en egenskap, två stycken olika typer av block, nämligen get och set block. Och get-blocket är väl väldigt enkelt i det här fallet. Det är bara att den ska returnera fältet name. Och sen så har vi set också då. Där vi i slutändan i alla fall ska tilldela name, det värdet som den här automatiska variablen har. Value. Men det här är ju inte, skyddar ju inte och kapslar ju inte in i name på något sätt i det avseendet. Vi skyddar inte det här. Så att den kan få vilket värde som helst. Vi måste lägga till lite mer kod här i setblocket, va? Så if string.isNull or whitespace. Det här innebär helt enkelt om det är som så att value innehåller bara vita tecken eller har värdet null. Alltså ett gäng mellanslag, ett gäng vita tecken, tabtecken eller vad det nu kan vara för någonting. Då kommer is null och whitespace att returnera true. Och argument här vi skriver så här. Name of value enligt konstens alla regler. Nu har jag sett till att skydda det här, för nu kan jag inte ge via egenskapen name, kan jag inte tilldela fältet underscore name null eller en sträng som bara innehåller vita tecken. Det är som är grejen med det. Nu har jag kapslat in det mot mitt privata fält name här för att kunna skydda det där då. Jag ska göra precis samma sak egentligen med salary här också för det. Jag ska inte kunna ha en negativ lön, va? Men samtidigt så kanske det är som så att jag vill kunna ha en lön som kanske innehåller ören i vårt fall om vi befinner oss i Sverige. Så därför kan jag inte jobba med ett heltal. Hade jag kunnat jobba med ett heltal, då kanske jag hade kunnat tagit datatypen unsigned int. Som betyder helt enkelt, okej, det är bara från värdet 0 och uppåt. Istället från minus 2 miljarder till plus 2 miljarder som är normal int, så är det en unsigned int eller uint ifrån 0 till plus 4 miljarder. Lite drygt. Men det, jag vill inte bara tillåta mig att ha heltal här när det gäller lönen, utan det ska kunna finnas decimaler också. Så av den anledningen så ska vi ta och skapa ett fält som heter decimal, eller av typen decimal som heter salary, och salary ska vi ta och kapsla in också. Read, write, så där, ja. Och sen ska den vara public och den ska heta så, next där och så. Slipper jag skriva så mycket. Och det som återstår här nu då, det är väl den här if-satsen. If value är mindre än 0 då. Tar väl och kastar det undantaget. Så. Name och salary har lagt, va? Och kapsat in dem med två egenskaper som heter exakt samma sak, nästan i alla fall, som fälterna. Sen var det anställningsdatumet då. Eftersom anställningsdatumet, alltså ett datum, när vi har datatypen date time, så kan inte den anta några andra datum än giltiga datum. Fanns det anställda år 0 eller år 1? Ja, det gjorde det väl. De hade säkert lön de också, så därför så
Kan vi liksom inte till, vi kör från 1800-talet och framåt. Vi kör från 1938 och framåt. Vi värderar inte det här på något sätt, utan vi nöjer oss med här helt enkelt att vi har möjlighet att lagra ett datum, och sen så bryr oss inte om vilket värde det här datumet har. Det finns ingen anledning att validera det. Utan det räcker med den valideringen som erbjuds av datatypen DateTime. Och då behöver jag inte skriva eller skapa ett fält och kapsla in det här, eftersom jag ändå inte ska ha någon validering. Jag har ju validering här i fallet med name och salary, men det är inte något behov av det beträffande anställningsdatumet. Och av den anledningen så kan jag välja att ha någonting som heter en autoimplementerad egenskap. Och den är publik. Den är av typen date time och hire date get set. Så har vi en autoimplementerad egenskap. Det finns alltså inget, eller vi ser inte att det finns ett fält här som den här egenskapen kapslar in. Men när vi kompilerar den här koden över TL-kod, då kommer man att upptäcka att den här saken som står på rad 40 här expanderar så att det blir samma sak som jag skrivit beträffande name och salary. Det vill säga, det skapas ett fält, ett underliggande fält, och sen är det en egenskap som kapslar in det där. Precis på samma sätt som jag har skrivit här name och salary. Det här konstruktionen med autoimplementerade egenskaper, det fanns inte från första början, första versionen av C#. Men det är så vanligt att man bara vill, man vill jobba med egenskaper, så därför la de till det här, tror jag det var C# 3.0. Så det har inte funnits med från början. Men det är det som räcker, och det där kallas en autoimplementerad egenskap. Det som vi har där på rad 40. Men det kan inte fungera på något annat sätt än när vi kör koden, att det finns ett underliggande fält. Vi vet inte vad det heter. Men kompilerar man den här koden, så går in och tittar i IL-koden, så kommer man kunna se det. Att det förhåller sig på det viset. Det är väl bra det där. Där har vi ju faktiskt allting utom löneökningen, va? Som är metoden som saknas. Den ska ju vara publik, den. Ska den returnera något värde, eller hur ska vi ha det? Eller ska det, hur ska den här fungera? Egentligen, för det handlar om det att vi vill öka lönen, va? Den behöver inte returnera någonting. Den ska påverka statusen på ett objekt då, så raise salary. Decimal percent. För oftast är det procentuellt vi pratar, va? När vi ska öka löner, så då gör vi väl det i det här tillfället. Så salary gånger är lika med 1 plus percent dividerat med 100. Om jag nu ska vara riktigt snäll, så kan jag skriva dit 100m. Eftersom procent är ett decimal, så talar vi om det här för kompilatorn med en gång, så behöver inte den, när koden exekveras, bryr sig om att göra om 100, alltså int 100 då, till ett flyttal av typen decimal. Okej, vad är det för smart att skriva på det viset som jag har gjort här då? Varför väljer jag att inte skriva fältets namn då? Jag använder ju set-funktionen, får vi förslag på här. Precis, jag har ju någon form av validering via egenskapen salary, va? Så att jag inte kan sätta en negativ lön. Så jag menar, jag skulle aldrig kunna sänka en anställdslön så att den blir negativ, va? Så, men det skulle jag faktiskt kunna göra här om jag nu har fältets namn, för det är ju inte inkapslat, det är inte skyddat på något sätt, va? Så därför så använder vi egenskapen här,
Så att så fort som vi ska påverka fältet egentligen, underscore salary, så går vi via egenskapen. För nu kan jag inte sätta här -200%. Och då kommer det kastas ett undantag, för det går inte att sätta salary till ett negativt värde. Det är ingenting som hindrar att skicka mig in ett negativt här i alla fall, va? För det kan ju vara som så att man vill sänka en lön även om metoden heter raise salary. Men skickar man in ett negativt procenttal här så sänker vi lönen. Men det finns en botten, noll. Vi kan inte sänka den under det i alla fall. Och det säkerställer vi via egenskapen salary här, va? Okej. Då har vi alltså skapat en typ här. Via egenskaperna så kan vi inte sätta en lön lägre än noll. Vi kan inte sätta ett nej med en tomsträng eller noll. Är allting frid och fröjd nu då? Nej, det är det inte. Nu tittar vi här, nu satte jag en brytpunkt på det sista klammen där programmet, så går vi in och tittar på det objektet som employee refererar till. Jag deklarerar ju en referens här med var employee i samband med att koden exekveras här eller kompileras, då kommer den upptäcka att aha, employee, den refererar till ett employee-objekt, så därför kommer var att ersättas med employee. Så det är fortfarande starkt typat. Det här varet ni ser i C-sharp, det har ingenting med det varet ni har i JavaScript. Det finns inga likheter överhuvudtaget. Då kan vi gå in och titta på det här objektet som employee refererar till. Då ser vi att HiDate är den år 1, 1 januari. Va? 0000. Namnet är 0. Lönen är 0. Det här är ju inte ett giltigt tillstånd för vårt objekt. Va? Vi vill ju inte att namnet ska kunna vara 0 eller bara innehålla mellanslag. Va? Men nu har jag lyckats skriva koden så att det här är möjligt i alla fall. Så vad är det för något som är fel här nu då? Hur åtgärdar vi det här? Så att vi inte kan hamna i det här tillståndet. Vad är det som saknas i klassen employee? En konstruktor, ja. För så som det är nu så saknas det inte en konstruktor. Det skapas en på automatik när vi kompilerar koden. En default-konstruktor, en konstruktor som inte har några parametrar. Och det är det som är problemet. Det är en default-konstruktor här som skapas. Som initierar eller inte ser till så att våra fält här får andra värden än standardvärden för respektive typ, det vill säga 0 för referenstyper och 0 för värdetyper. Så vi måste ta och lägga dit en konstruktor här. Och en konstruktor, den ska ju heta samma sak som klassen, va? Och det här har vi ju en default-konstruktor. Det är den här konstruktorn som automatgenereras, även om jag inte skriver den, va? Men i vårt fall så vill jag ha lite kontroll på att ett namn verkligen tilldelas här. Så av den anledningen så måste jag ju se till så att vi kan skicka med ett namn. Lön. Anställningsdatum, va? Och sen så ska vi se till att ta hand om det där också. Och då är det inte smart att göra på det här sättet, va? För här skjuter jag in direkt parameterns names värde till fältets värde, va? Ingen validering av datat. Jag ska ju inte börja skriva någon if-sats eller någonting sånt här nu innan rad 44. Jag har redan gjort det här, ja. Eller hur? Jag har gjort det i egenskapen som kapslar in fältet names. Så enklast att lösa det här är att gå via egenskapen. För det är som så att, nu, att om jag nu försöker instansera ett objekt av typen employee här och skicka med en null som första argument här. Eller en tomsträng. Eller en sträng som bara innehåller vita tecken. Så kommer ett undantag att kastas av egenskapen name. Och koden exekveras inte vidare.
Så det är viktigt att utnyttja de här egenskaperna när man väl har skrivit dem, va? Så där. Och nu kompilerar jag inte koden längre. Eftersom så fort som jag skriver en konstruktor i en klass så automatgenereras det inte längre en default-konstruktor. Det är bara under förutsättning att jag inte har någon konstruktor alls i min klass som en default-konstruktor genereras av kompilatorn. Nu har jag skrivit en konstruktor som inte är en default-konstruktor. Så därför så är det rött under employee här, för nu finns det ingen konstruktor som jag kan anropa och inte skicka med några argument, va? Så här måste jag se till att skicka med decimal. Årslönen. Det verkar lite mer rimligt om vi är i Sverige i alla fall. Daytime. Ja. Now, då får man med tidpunkten också. Today så får vi bara datumdelen. Om man nu vill ha dagens datum där. Annars så kan jag skriva på lite annat sätt. Men vi bara tar dagens datum här. Okej, men nu har jag i alla fall sett till så att ett objekt instansieras. Och skicka med de här argumenten också. Så nu när vi tar och kör det efter att jag satt tillbaka den där brytpunkten. Så kommer vi att se att employee nu minsann refererar till ett objekt som har lite värden. Va? Så nu liksom är det inte i ett tillstånd det här objektet som vi inte egentligen tillåter. Utan nu har vi genom att kapsla in våra fält säkerställt via egenskaperna att när vi skapar ett objekt så måste vi sätta de här värdena. För försöker vi att instansierat objekt och bryter mot de här reglerna så ser ni vad som händer. Specify the argument was out of range of valid value, permit name value och sen svarar ju tydligen set name här, string här och så. Orsakar det här, va? Så nu har vi lite koll på det här så att objekt som vi instanserar av den här typen verkligen möter de kraven som vi har. Och nu har vi investerat en förskräcklig massa tid och allt möjligt att skriva den här fantastiska koden. Va? Så kommer vi på, oj då, om anställda kan ju inte bara härja fritt på företaget. Vi måste ju ha en chef också. Va? Så tillbaka till ritbordet då. Och jag menar, i princip är det väl så här att kopiera för en chef heter väl något, va? En chef har ju någon lön även om den i regel är något högre. En chef har väl någon anställningsdatum, va? Sen kanske han har bonus och lite såna här saker också dessutom. Men eller hon. Anställda brukar inte ha en bonus. Eller hon. Nej, han. För det här, i slutändan kommer det här bli en bad manager. Sen ska vi göra en riktig manager och då blir det en hon. Vi väntar lite med genusperspektivet med andra ord, va? För det här är långt ifrån bra det jag ska göra nu nämligen. Klistrar vi in det här. Här har vi gjort en kopia på det här, ja. Så det som jag vill göra nu är att lägga dit en bonus ändå. Och sen så har vi då den sammanlagda årslönen.
har vi också såklart som är liksom grundlönen plus bonusen. Va? Så vi får väl ta och lägga dit. Bonus ska det vara ju i alla fall. Och sen så ska vi väl ha årslön eller någonting sånt där, va? Som är den sammanlagda historien. Men vi nöjer oss med bonusen här i alla fall, så bonus ska vi lägga till här ju. Så, och den ska inte längre vara en anställd där, utan nu ska väl vara manager, va? Så. Så då kopierar vi ju det där, och kan vi kanske ta och göra samma sak här då. Det måste gå jättebra. Så. Manager. Det går ju alldeles lysande fort det här. Gick lite för fort till och med. Bonus där, name, salary. Ja, det ska väl ungefär se likadant ut. Man ska inte kunna ha negativ bonus. Det kanske man borde. Ja. Bonus så. Bonus där. Och sen så heter den ju inte längre employee där. Måste byta namn på min konstrukt så den heter exakt samma sak som klassen gör. Och sen kan jag lägga till en egenskap till här. Något som man brukar benämna en read-only-egenskap. Så där, som är bara summan av bonus och säljer. Det här kan man välja om man ska gå via egenskapen eller inte, för nu läser jag bara av värdet. Och då går jag direkt via fälten. Och det där kan man ju säkert skriva om på något annat sätt, va? To expression body istället, och ser ut på det här viset. Men det vill jag inte ha, vilket jag återkommer till varför jag inte vill ha. Alldeles strax. Men här har vi ju vår manager-klass. Kanonbra. Ja, just det. Vi ska ju hålla ordning på de här också. Det kan ju finnas två stycken Kalle Karlsson eller Ellen nu eller vad de nu kan heta. Och hur särskiljer vi individer i Sverige? Personnummer, och då måste vi ha CRV, skriver jag bara Civic Registration Number, kallar man det på svenska. Eller på engelska, svenska personnummer. Inte någonting annat, utan CRV ska det stå där. Jättebra, just det. Sen så var det ju, är det väl ändå så att chefer också har personnummer, va? CRV. Det är inte så smart att göra på det här viset, va? Jag måste gå in och pilla på flera olika ställen för att få ihop det här. Så hur ska vi göra det här istället då? Ja, då måste vi titta lite närmare på egentligen vad vi har fått här.
ska jag inte välja delete där, utan ska välja remove from diagram. Då tar jag bara bort typen från diagrammet här. Och då var alla markerade. Hur har jag gjort det felet förut? Ja. Här har vi våra två typer. Employee och manager. Och då vill jag veta lite mer om dem där. Så därför så slår jag på display full signature. Och sen så får vi justera bredden på dem också. Så där. Där har vi våra två typer, va? Så nu om vi ska börja titta på saker och ting här så kan vi ju bara konstatera att name, ja, det har vi ju här också, va? Vi har salary. Vi har ju high date och allting det här, det hittar vi ju. Vi har race. Vi hittar en massa saker som är gemensam för båda typerna, va? Sen så är den ena typen här så hittar vi det som är lite unikt då. Men i övrigt så är de exakt likadana, va? Exakt samma implementation. Det är dags att generalisera. Kallar man det här då. Då lyfter man upp de sakerna som är gemensamt i en basklass. Eller så kan vi också göra på det viset att vi i vårt fall här kan vi göra det ännu enklare för oss. Nämligen att vi kan se till så att manager ärver ifrån employee. Det innebär i så fall så enda jag behöver göra det är att utöka de här, den nya managerklassen med de sakerna som inringar till rött. Så att manager i så fall ärver allt ifrån employee. För är det smart att göra ett sånt arv då? För man brukar prata om arv som is a, är en. Jag menar, chefen, är chefen en anställd? Ja. Okej, då kan det funka med ett arv där, va? Så vi får väl göra om det här. För den här chefen, det är en dålig chef. Det är ingen bra implementation, va? Bad manager. Det är definitivt inget bra sätt att implementera det här på. Utan istället så ska vi se till så att vi tar och skapar en arvshierarki här istället där vi har det som vi i C-sharp benämner, använder employee som en basklass. I andra språk så pratar man om superclass eller superklasser eller förälder. Och den klassen, den härledda klassen som man benämner här då, i C-sharp, det finns då subclass eller subklass. Eller barn eller vad man nu använder för terminologi. Så superklass och subklass, det brukar man prata om i Java. Och jag skulle tro, jag har faktiskt inte kollat upp det om man använder samma terminologi i JavaScript. Jag skulle kunna misstänka det i alla fall. Men här, när vi håller på i C-sharp, då heter det att vi har en basklass, base class. Och sen så har vi då en härledd klass. Så... Och då handlar det om att vi ska återanvända kod. Så jag ska ta och lägga dit en ny klass här. Men nu kopierar jag inte den här, va? Utan nu ska vi se till så att den här ska ärva ifrån employee. Och då skriver vi ett kolon. Ni som är vana ifrån Java och för all del JavaScript. Om man håller på med arv så skriver man inte ett kolon utan man skriver extends. Men innebörden är densamma i alla fall. Nämligen att manager ska ärva allt ifrån employee förutom konstruktorerna. Den kan inte komma åt privata medlemmar. Alltså manager kan inte komma åt privata medlemmar som finns i employee men allting annat. Men den ärver allting men den kan inte komma åt privata medlemmar.
Så manager är vi från employee. Och i C-sharp så kan bara en klass härledas ifrån en annan klass. Det finns inte det som man kallar MI, alltså multiple inheritance, alltså multipelt arv. Utan vi kan bara ärva från en enda. Så jag menar, vill vi skapa oss ett bilobjekt som kan flyga, så kan vi inte ärva från en bil och sen ifrån ett flygplan och sen har vi vår flygande bil. Det är inte möjligt i C-sharp att göra. Håller vi på i C++ så går det att göra, för här har vi multipelt arv. Men inte i C-sharp. Då löser man det på ett annat sätt. Med hjälp av association istället. Men det är en annan historia. Okej, vad kan klassen manager här nu då? Jo, den kan precis allting det som employee kan. Och sen så var det ju lite saker som vi skulle ta och lägga till här, va? Jag orkar inte skriva det där. Är vi inte den dåliga chefen här nu då? Okej, vi utökar klassen employee, vi lägger dit bonusen. Jag har ett privat fält här och sen så kapslar vi in det i bonus precis på samma sätt som vi gjorde med salary tidigare, va? Inga konstigheter med det här, vi har utökat klassen med lite extra funktionalitet. Sen om vi tittar då på annual pay, som alltså ska vara summan av det bonusen plus lönen då, så funkar inte det här. Cannot access private field salary here. Medlemmar som vi deklarerar som privata, de är privata. Vi kan inte komma åt dem på någon annanstans än inuti klassen där de är deklarerade. Underscore salary är inte deklarerad i klassen manager utan i employee. Så den är vi ju den därifrån. Men i och med att den är private så går det inte att komma åt den. Men jag kan ju använda den publika egenskapen såklart som returnerar fältets värde, va? Så kan vi väl göra det. Så om vi går in och tittar nu i klassdiagrammet här. Jag ska återkomma till det här felmeddelandet här. Så kan vi ju se vad som har hänt med vår manager. Den där vill vi inte ha med. Den tar vi bort från diagrammet. Okej. Manager ärver från employee. Den ärver allting som finns i employee förutom konstruktorerna. Eller konstrukten som finns där i det här fallet. Men den ärver de privata fälten, den ärver våra egenskaper, den ärver metoden raise salary. Så därför så finns det inget skäl till att upprepa det i manager, va? Utan i manager så lägger vi bara till de sakerna som vi vill utöka funktionaliteten som employee redan erbjuder. Det vill säga bonus i det här fallet. Samt den här egenskapen annual pay då, som är samman. Alltså summan av bonusen plus årslönen. Och sen så har vi såklart en konstruktor också här, va? Okej, så här har vi vår klass
employee. Vad har vi i vår klass manager då? Det är det som är klassen manager. Det är ju den funktionalitet som finns i employee plus den som finns såklart i manager. Det är det som är manager-klassen. Det är ett rött streck under konstruktorn här. Varför är det det? Det får bli cliffhangen till om en kvart i. Får vi återkomma om det. Så då tittar vi lite närmare på vad är det för något misstag som jag har gjort. Vi fortsätter då med arbetet och vår klassmanager som börjar bli en riktigt bra chef här men inte riktigt fulländad än. Och det skvallar ju det röda strecket som man kan skönja här under rad 31 att det är något fel som är trasigt, va? Det är bara frågan om vad det är för något som inte fungerar som det ska. Okej, vi har ju vår klass basklass employee och vi har vår härledda klass manager. Det är så det ser ut, va? Manager är från employee. Och när vi tar och skapar ett nytt objekt så kan vi, eller ny anställd så kan vi ju ta och använda oss av konstruktorn i employee-klassen som har tre argument, va? Gör det här lite enkelt och kvickt då så kan vi skapa en manager-objekt också då. Ja, något sånt där. Vi har ju en chef här då så. Kan man börja fundera här nu då, liksom, okej, vi instanserar ett employee-objekt och sen så instanserar vi ett manager-objekt, va? Vilka konstruktorer är det som är inblandade i det här? När vi instanserar ett employee-objekt så är det konstruktorn som finns i klassen employee som går, va? När vi instanserat objekt ifrån managerklassen så är det, ja, vilka konstruktorer är det som är inblandade? Det fungerar precis på samma sätt som JavaScript, men det är ingen som kommer ihåg den frågan från examinationerna där, va? Om det nu var den andra examinationen eller var någonstans det var. Beroende på hur man skriver konstruktorfunktionerna, det vill säga hur man implementerar saker och ting, men så här är det att i och med att manager är från employee så när vi instanserar ett manager-objekt så måste konstruktorn i employee-klassen också gå. Men inte nog med det här. Det är faktiskt så också att trots att vi inte har skrivit att employee är från någon klass så är den faktiskt från objekt. Alltså, det går inte att skapa en klass i C# som inte är härledd från någon annan klass. Helt omöjligt. Det går inte. Så om jag nu inte skriver att en klass ska ärva från någonting så på automatik, implicit så ärver den från objekt. Och det objekt som vi hittar, ett gäng metoder. Tilde objekt, ni som är bekanta med C++ vet vad en destruktor är. Där finns det C# också, man använder dem knappast aldrig. Sen så hittar vi en equals som är en instansmetod, getHashCode är en instansmetod. Och vi hittar toString som en instansmetod också. Det är här de här metoderna ligger. Sen de övriga de är statiska. Men där ser vi ju att där hittar vi en metod som heter objekt. Så
som är ett exakt samma sak som klassen. Så vi har här i klassen objekt har vi en default-konstruktor. Va? Vi kan utan bekymmer instansiera ett employee-objekt. Det ärver ifrån objekt. Vi kan inte instansiera ett manager-objekt här, men det ärver från employee. Så då kan man fundera på, vad är det för någon skillnad mellan manager och employee i den relationen eller det arbetet däremellan, om vi nu jämför situationen som gäller mellan employee och objekt. Ja, skillnaden ligger här i. Det är lite svårt att se det här. Där har vi en konstruktor som heter objekt. Va? Här har vi en konstruktor som heter employee. Då. Den har en parameterlista. Det är det här arvet som inte just nu då helt fullt ut fungerar. Va? Det är det här arvet som fungerar. Där har vi en default-konstruktor, en konstruktor som inte har några parametrar. Va? Vi saknar en default-konstruktor i employee-klassen. Så när vi instansierat employee-objekt, så innan den här konstruktorn går, så går konstruktorn i basklassen, det vill säga i objekt. Sen fortsätter konstruktorn i employee att gå. På så sätt ska det vara här också. Att när konstruktorn i manager-klassen går, då måste en konstruktor i basklassen gå, det vill säga klassen employee. Och anger jag ingenting alls vilken konstruktor som ska gå i klassen manager, så är det en default-konstruktor som förväntas finnas i basklassen. Och nu gör inte det där. Och det är därför som det är rött streck under där. Så två sätt att lösa det här problemet då. Det är att komplettera klassen employee med en default-konstruktor. Det är inte en bra lösning, men vi kan ju se ifall det stämmer. För stämmer det att då kommer vårt arv att fungera fullt ut ifrån manager till employee. Ja, då står jag inte här och ljuger. Så det jag gör här nu, kommer jag göra nu, lägga till en default-konstruktor employee. Så då har vi en default-konstruktor. Och fungerar allting som det ska här nu då, så ska det inte vara något rött streck under här längre, va? Eftersom att innan konstruktorn manager går här nu, så kommer konstruktorn i basklassen att gå. Och vilken då? Jo, default-konstruktorn. Nu hittar den default-konstruktorn i basklassen. Så, problemet löst. Nej, inte så jäkla bra, va? För det är inget bra att ha en default-konstruktor som tillåter att vi skapar ett employee-objekt som är ett otillåten status. Va? Alltså det vill säga, lönen är noll, namnet är null. Det vill vi inte ha, va? Det är därför vi skapar en konstruktor. Så, okay. Vi har åtgärdat problemet här, men vi har skapat ett annat. Ingen bra lösning. Så vi går tillbaka till employee här. Och så ångrar vi lite saker. Så. Tillbaka till ruta 1. Men resonemanget stämde, va? Det var det som var det intressanta. Då skulle det vara rätt så bra här nu då, att om det nu är som så att det finns någon default-konstruktor i basklassen, så skulle jag kunna tala om att okej, okay då vill jag använda den där konstruktorn istället i basklassen. Och det kan man. Och då använder vi reserverarordet base i C-sharp. I Java till exempel använder man super, har jag för mig. Skriver det inuti metodens kropp istället. Men ja, samma konstruktion finns i flera andra språk. I C-sharp så skriver vi colon base. Och skriver jag på det här viset, då förutsätter den att det är en default-konstruktor som finns i basklassen.
Jag skickar inte med några argument. Men vår konstruktor som finns i basklassen, där kan vi skicka med namnet, va? Vi kan skicka med lönen och vi kan skicka med high date. Och eftersom basklassen initierar name, salary och high date i konstruktorn i employee, så behöver vi inte ha det längre här, va? Utan här tar vi bara hand om bonus. Sen kan jag väl ta och göra om den här nu när jag har diskuterat det där, att vi kan göra den till en expression body istället. Så. Oj, nu blev det två saker på en gång. Inte så bra, men vi skiter i det. Jag ska förklara det. Om jag nu har den implementerad på det här viset, så kan vi titta här på annual pay där, att det står get, va? Det är en read-only egenskap det här. Jag kan bara läsa den, get. Jag kan inte sätta den, va? Eftersom den är... Den är ju beroende av två andra värden, va? Oj, det var lite fel det. Nu ser ni här när jag gjorde det här med en expression body, så har inte det här verktyget, klassdiagrammet, tänkt med. Nu står det get och set där. Men det ska ju bara vara en get, va? Så det är därför som jag skrev det som jag gjorde det från första början. Men ska man inte skapa sådana här klassdiagram, så är det ointressant. Då ska vi se ifall det här stämmer. Det angående konstruktorerna. Så jag kommer att sätta en brytpunkt i managers konstruktor. Jag kommer att sätta en brytpunkt i basklassens konstruktor. Objekt har jag inte tillgång till, så den kan jag inte sätta en brytpunkt på. Då kommer jag som så att jag sätter en brytpunkt i program, så ska vi se var vi hamnar någonstans, va? Men vi börjar väl i manager. Sätter vi en brytpunkt på den nu i startklammen, sen har vi employee. Sätter vi en brytpunkt där och sen så tar vi program. Och så sätter vi en brytpunkt där jag instanserar ett nytt manager-objekt, va? Okej, vi är inne i employees konstruktor, va? Eftersom, var börjar vi någonstans? Får vi titta i callstacken. Vi är på rad 13 här i, där vi instanserar ett nytt employee-objekt, va? Inte så lustigt att vi fastnar i employees konstruktor, okej? Och det som händer där, det är väl såklart då att name, salary, high rate initieras till de värdena som ska, va? Och därefter så ska vi instansera ett nytt manager-objekt. Och då fastnar vi i employees konstruktor. Och här har vi skickat med name, salary och high rate, va? Och om vi nu tittar här på ytterligare hjälp för att förstå det här, så kan vi se att okej, vi är i main-metoden först och främst, alltså om vi nu tittar i callstacken här, va? Det är härifrån vi kom. Sen så gick vi till konstruktorn i manager och så ser vi då det är base. Jaha, basklassen konstruktor som vi anropar och skickar med de här tre argumenten, name, salary och high rate, va? Och då har vi ju såklart fastnat i basklassens konstruktor, det vill säga employee här. Och initiera det som ska initieras. Sen då när konstruktorn har gått till basklassen, så exekveras konstruktorns kropp i den här lilla klassen. Och är det så att vi har flera olika steg här, vi har liksom 10 nivåer med arv här,
så spinner den vidare ända upp till den högsta klassen, så att säga, som i vårt fall är objekt alltid. Va? Men är det som så att det är 10 nivåer med arv här, då är det 10 stycken konstruktorer som kommer att gå. Så är det alltid. Och är det som så att man inte specificerar vilken konstruktor i basklassen som ska gå, som jag har gjort här på rad 29, så förutsätts det att det finns en default-konstruktor i basklassen. Så då har vi lyckats instansera en manager här nu då, eller nu, som har alla de här egenskaperna som finns beträffande employee, plus de här som vi har lagt till då med manager. Hänger ni med på de här sakerna, då hänger ni med på rätt så mycket. Ska jag ta den i samband med den här? Employee-punkt här nu då. Så här hittar jag ju salary, highlight, name, raise salary, va? Det är de som jag har skrivit i employee-klassen employee. Sen så har vi ju equals, get hash code, get type och to string dessutom. Och de kommer ju sin tur ifrån klassen object. Är det smart att skriva sina egna versioner av de här metoderna? Och metoderna räknas som toString och getHashCode och equals då. Ja, det finns de som säger då att det ska man alltid göra. Så fort som du skriver en klass i C-sharp ska du alltid se till att överskugga, override. Ska man skriva override på de här? Åtminstone, det där beror lite på hur man ska använda det här objektet eller objekten som man instanserar av typen. ToString kan vara smart att alltid göra sin egen version av. Jag provar på en sak som jag aldrig har gjort tidigare. Där ska vi ta. Immediate window kan man skriva kod i som exekveras omedelbart, och då baseras det på liksom, nu befinner jag mig i konstruktorn i employee här, va? Okej, this har jag då som refererar till det här objektet som vi håller på att skapa, som redan blivit skapat, så nu ska det initieras då av resten av koden. Och därför kan jag skriva this dot här, va? ToString, och så ser jag vad som kommer ut ifrån ToString. Elementary inheritance dot employee. Namespacet först och sen så namnet på klassen. Det är det som är standardimplementationen av toString. Den skriver alltså ut namnet på typen, kan vi säga. Okej? Jaha, den har gått out of scope där. Okej, då fick jag ett felmeddelande där. Jag vill bara visa annars att den skriver minsann ut samma sak där, men nu gjorde den ju inte det. Så det skedde ju kraftigt, utan han skrev ut någonting annat. Men alltså, det där säger ju inte så mycket, va, egentligen. Det är ju mycket bättre för att den skriver ut LNU, alltså en textbeskrivning av ett objekt. Jag menar, det är ingen skillnad på det gentemot att det fungerar JavaScript. Alltså, det är alltid smart när vi har med objekt att göra att se till så att vi gör vår egen version av toString. Och toString, den finns ju redan i basklassen, va? Så då vill jag ju överskugga den. Och det heter override på engelska. Så då skriver jag väl override här. Och så får jag fram en lista
när jag kör i Visual Studio på de metoderna som jag kan överskugga. Och de här metoderna som jag kan överskugga, de är alltså redan implementerade i basklassen objekt. Men de är virtuella som det heter, så därför så kan jag skriva mina egna versioner av dem. Och då var det toString vi skulle ta och skriva en egen version av. Och det är ju alltid en sträng som ska returneras. Ja, vad ska vi hitta på? Vi sätter väl hakparenteser idag. Name. Hire date, det var datumet, to short date string tar vi väl där då, sådär. Ser ni här employee, va? Eller nu, och så inom hakparenteser och så lönen och det här, va? Manager. Såklart samma toString, va? Som, ja, den erbjuder den ifrån implementationen från employee nu, så nu kommer det också ut namnet, lönen och datumet. Och vill jag ha en egen version då i min managerklass, så måste jag såklart göra en override där också. Så att jag överskuggar den versionen av toString som finns i employee. Men det är en av de metoderna som kan vara smart att alltid överskugga. Och är det som så att vi på något sätt ska samla våra objekt i en samling av något slag, ett listobjekt eller en array eller någonting sånt där, eller ännu värre en hash table av något slag, va? Då är det rätt så bra, eller då ska man alltid överskugga också get hash code. Och då finns det massa regler för hur man bör konstruera det. För om toString är ett sätt att representera ett objekt med en textsträng, så är hash code, get hash code, ett sätt att representera ett objekt med hjälp av ett heltal. Och det där används när objekten ska sorteras. Så när den ska gå in och börja jämföra saker och ting, då kan det vara smart liksom att den jämför heltalen först, för det går fort som fasen. Om man har två heltal som är samma, då går den ner och kan man gå ner och jämföra på en noggrannare nivå. Och då går det lite fortare att hantera stora mängder med referenser till objekt som är av typer som man själv skriver. Och håller man på med get hashcode, så kan man lika väl implementera den här metoden som heter equals också, som man använder sig av när man ska jämföra två objekt. Standardimplementationen av equals är att den jämför om det är referenser till exakt samma objekt eller inte. Men inte liksom på i vårt fall namn, lön och anställningsdatumnivå. Utan den tittar den bara på om det är samma objekt som ligger på adressen. Get hash code är en standardimplementation och returnera minnesadressen som objektet ligger på. Och det är inte så användbart, nej. Men det är så som standardimplementationen ser ut i alla fall. Vad mer att säga? Det skulle vi inte titta på. Okej, det var ju den delarna det. Ska vi ta något, inte helt annorlunda, men en liten variant på det här. Vi har en student, vi har lärare.
efternamn, betyg. Institution får det vara. Kan vi bara konstatera att de där är samma, va? Men det där är ju inte riktigt samma sak, va? Så, då kan man börja fundera på här då, om jag ska generalisera det här på något sätt. När vi tittade på employee och manager så kom vi fram till att aha, en chef är ju en anställd, så därför kunde vi tillåta oss att chefen ärvde ifrån en anställd. Va? En student, en lärare, en student? Nej, inte alls på det viset. Va? Utan istället så tror jag att man kan tänka så här då. Vi kan ju ta och lyfta upp de sakerna som är gemensamt man får från student och lärare till en gemensam basklass, va? Vi kan väl för enkelhetens skull kalla den där person. Och sen kan vi ju se till så att studenten och läraren ärver ifrån person eller person. Vi kan aldrig i C-sharp tillämpa något som heter multipelt arv. Det går inte. Om man har valt att hindra i C-sharp. Eftersom det här ger dåliga konstruktioner. Eller det inbjuder till att göra det. Så inte tillåtet i C-sharp att ärva ifrån flera klasser. Men det finns ingenting som hindrar att flera härledda klasser ärver från en och samma basklass. Det är ju helt okej, va? Så som jag har ritat här. Då får man väl göra så i det här fallet att förnamn och efternamn, det lägger vi i person, va? Eller person, och betyg lägger vi student och institution lägger vi på lärare. Okej. Ska väl göra en liten snabb implementation av det där kanske. Vi tar samma här. Vi kan göra så här förresten. View skulle jag göra. Klast. Jag vill ha ett nytt, ja. Men okej, det kunde jag inte. Toolbox. Så där, jag hade tänkt att jag skulle ta och göra det som jag ritade upp här, va? Person, student, lärare, eller teacher får det bli då. Okej, ska vi ha en klass. Person. Den ska vara publik och sådär så. Sen ska vi väl ha en student. Så där, OK, och sen så ska vi ha en teacher också. Så där, och vi ska ha ett arv, så student ska ärva ifrån person och teacher ska ärva ifrån person. Nu har det genererats lite kod här också. Så
teacher and ärver ifrån Pisen. Okej. Person. Yes, så. De fixar den till det på alla andra ställen också. Så refactoring fungerar bra i Visual Studio, gudskelov då. Teacher är väl därifrån och student är väl ifrån person också. Nice. Sen så skulle vi ta och lägga dit en egenskap här då. First name. Vad blev det för typ då? String ska det vara. Ja, vi tar den autoimplementerad. Så går det fortare. Så där och sen så hade vi teacher. Department så där och student. Här funkar inte den längre. Public car grade. Vi kör ATF-skalan utan någon validering på den så det blir jättebra med datatypen car. Allt det här kommer att fungera kanonbra eftersom jag inte har skrivit någon konstruktor i klassen person så genereras den default-konstruktor. Jag har inte skrivit någon konstruktor i student eller teacher. Det genereras en default-konstruktor och den default-konstruktorn som ser inte till så att default-konstruktorn i person anropas när vi instanserar. Jag har inte skrivit de här grejerna men det fungerar så bara. Okej då. Om jag nu ska ringa in klassen student så att jag på något sätt kan åskådliggöra dess funktionalitet. Så får det bli sådär va? Det kan ju symbolisera klassen student. Då blir det väl tydligt här när jag ska ringa in funktionaliteten som teacher erbjuder att okej, student och teacher de delar faktiskt på saker och ting, nämligen det som finns i person. Och är det som så att jag på något sätt lägger till ytterligare egenskaper här nu då, ja, personnummer då, kanske någonting sånt där va, kanske adress eller vad det nu kan vara för någonting, så kommer ju student respektive teacher att få tillgång till de här egenskaperna också va. First name och last name här nu då, respektive grade och department. Samtliga de här är publika. Så det här innebär ju att ska jag till exempel överskugga toString här nu i person så har jag tillgång till firstname va? Den är publik. Ska vi bara se effekter av lite olika grejer här jag tänkt mig va? Vi kan ta det här steget först. Jag har tillgång till grade, first name och last name va? Inga konstigheter med det. Om jag nu går in i person här nu då och så ändrar jag first name från public till private. Det där innebär ju att first name är bara är tillgänglig inom klassdeklarationen av person. Det går inte att komma åt den på annat sätt utanför va?
man kan någonting som heter reflection så kan man det, men det skiter vi. Vad händer då egentligen om vi nu är ute och tittar här, där jag använder ett referens till ett objekt här? Okej, då ser vi att first name har ju försvunnit. Jag kan inte använda mig av den egenskapen när den är privat, va? Det var ju inte något förvånande, va? Om vi då tittar på student här så är det samma sak här nu då. Jag kan inte använda mig av first name här eftersom cannot access private property first name here. Okej. Men jag kanske inte vill ha den publik. Det ska inte vara möjligt att komma åt egenskapen först när vi säger via en referens. Det vill säga när jag instanserat ett objekt. Det vill säga det ska inte vara möjligt att skriva och använda sig av first name här. Av någon anledning vill vi ha det på det sättet, va? Men vi vill att det ska vara möjligt att komma åt det ifrån en klass som är verifrån person. Okej, då, om jag gör den public, då kommer jag åt den via en instans, va? Då kan jag ju skriva då student.firstname. Då kan jag också skriva det här, så här kommer jag åt det. Men det skulle vara rätt så bra om det fanns någonting mitt emellan där, mellan private och public. Som innebär att i en klass som är härledd så kommer jag åt medlemmarna. Men medlemmarna kommer jag inte åt via en instans av något objekt. Och det är det som vi har protected till. Det ligger mitt emellan public och private. Skriver jag att first name här ska vara protected så kan vi säga att okej, de medlemmarna i basklassen person som är protected, de är att betrakta som publika inom klassdeklarationen student. Eftersom den ärver ifrån person. Medans vi kan inte komma åt den härifrån. Eftersom den är protected då. Då ska vi se om det förhåller sig på det här viset. Va? Så då går vi in i person och sen så ändrar vi från private här till protected. Så där, och då ska vi se här ute att då är det fortfarande rött här ute. Vi kommer inte åt den här medlemmen som är skyddad på det här viset med protected. Va? Vi går vidare till klassen som är student och nu kommer vi minsann åt first name här. Så nu har vi tre olika nivåer att skydda våra medlemmar. Vi kan välja att skydda dem så att man inte kan komma åt dem på annat sätt än inom klassen de är deklarerade. Privata medlemmar, va? Vi kan välja att medlemmarna inte ska ha något skydd överhuvudtaget, det vill säga att vi ska kunna komma åt dem alltid via en referens till ett objekt eller via ett arv. Då är de public, va? Eller så är det som så att vi vill inte att medlemmarna ska kunna kommas åt via en referens till ett objekt, men de ska kunna kommas åt i en klass som ärver därifrån. Då blir de protected. Ja, jävligt bra. Är det stort nog för att vi ska kunna se det här då? Nu ser vi det att last name som är public, där, okay, det är en egenskap där för det är någon form av skiftnyckel här, eller nyckel, va? Ingen symbol. Om vi har en privat medlem här så okay, då är det ett hänglås. Den är private. Kommer vi inte åt den där på annat sätt än inom klassen person, va? Last name kan vi komma åt precis på vilket sätt. Klasser som ärver ifrån den här klassen eller objekt som vi har instanserat av den här typen. Och sen så har vi den här liten stjärna som alltså är protected. Då kan vi bara komma åt den här first name inom klassen person och de klasserna som ärver härifrån. Objekt som instanserar kommer vi inte åt den här medlemmen eftersom den är protected. Och det är de här tre man brukar laborera med. Och de här tre orden, public, private och protected, de är reserverade ord i JavaScript. Så vi får se vad som händer i JavaScript 8. Eller ECMAScript 8, eller 9, eller 10, eller hur lång tid det nu tar att implementera det där.
får se om man gillar överhuvudtaget klassbegreppet i JavaScript innan vi ska börja prata sådana grejer. Men alltså det finns förberett hur som heter JavaScript. Så jag menar, tankarna runt omkring de här koncepten finns också i JavaScript-världen. Man kan implementera dem där idag om man skriver en kilometerkod. Och det vill man kanske inte göra. Här behöver vi inte skriva en kilometerkod eftersom det är inbyggt i språket från första början i alla fall. Så förhoppningsvis har ni lite kläm på här nu då. Public, private och protected, va? Vi har lite kläm på att man kan bara ärva ifrån en enda klass. Det går inte att skapa en klass som inte ärver ifrån en annan klass. Om vi tittar på person här så står det ju inte att den ärver från någonting, va? Men det gör den. Den ärver från objekt. Det var väl tusan fel tangentbordskombination igen. Men går vi in här och tittar på den här så kan vi visa basklassen där. Så trillar basklassen fram, för implicit så ärver person ifrån objekt. Eftersom objekt innehåller saker och ting som själva .NET-ramverket alltid behöver ha tillgång till. Och det är ett gäng statiska metoder plus de här tre instansmetoderna. Equals, get hash code och toString. Så klassen teacher, det är alltså den funktionaliteten som det som inringat i blått erbjuder. Klassen student, okej, det är väl det där då. Och kuggfrågan är, hur många klasser är över student ifrån? En klass. Vilken tur att inte Axel svarar. här har vi person-klassen egentligen, va? Det är ju alltså person och objekt. Så jag menar, när man säger här nu då att C-sharp, där kan vi inte ärva från mer än en klass, så tittar man bara liksom en nivå upp, va? Man ska inte tro att det är som så att teacher ärver från person. Eller från två klasser här, objekt och person på något sätt egentligen. Utan det är en klass som den ärver ifrån och det går inte att ärva från flera. Mycket klockan, en minut kvar. Då skiter vi resten. En liten detalj kan vi ta förresten. Nej, det tar 10 minuter innan jag är färdig. Fan. Vi tar det nästa vecka när vi ska prata en djurpark, har jag tänkt mig. Ett zoo blir det då med massa djur och tigrar och läskiga saker. Men det blir nästa vecka och det är som sagt på måndag. Och då är det, vad heter det, Johan? Digitala veckan. Så den föreläsningen, den ligger ju ute på något sätt i Digitala veckan-programmet i Kalmar. Så det kan bli så att det dyker upp andra folk här i klassrummet. För det står i programmet att det är okej att komma hit. Och om det är någon som förvirrar sig hit så blir inte förvånad om det är några ansikten inte känner igen. Och sen så ligger den ju ute också, tror jag, på Live Coding TV. Så jag menar, det, troligtvis kommer den att följas på distans av lite andra människor som är lite nyfikna på vad det är för någonting vi håller på med egentligen. Sen så står det väl felaktigt i programmet att det är en MOOC. Vi sysslar inte med det här. Vi har bara hållit på med det här 10-15 år. Men sen kan de sätta vilka etiketter det är de vill på det. Men MOOC är det inte i alla fall. Men det behöver inte vi bry oss om. Vi fortsätter med klasser och arv och lite this och base och vad det nu är för någonting som kan vara användbart. Men det gör vi i nästa vecka. Då kommer jag prata om abstrakta klasser, virtuella metoder och interface också troligtvis. Väl mött nästa vecka då, men måndag 13:15. Tack för idag.